Hejsan, Tobbe här. Vi börjar som vanligt med S&P 500 som fick ett ordentligt rally, dels på grund av beige book, men framförallt för att det var väldigt översålt. Sen söker man ju anledningar till att det ska vända upp, precis som nu. Den här älsklingsformationen som vi fick i 5 minuters diagrammet. När vi fick den här squeeze-formationen och sen trycktes kursen igenom av 20 perioders medelvärde. Och sen utgör det då en helt perfekt bas att trycka sig upp från. Och så fick vi ett 3-tick i 5-minuters-grafen. Tittar vi nu i 30 så kan vi konstatera att nu har vi brutit upp över MA200 även i 30-minuters-grafen, och i 60-minuters-grafen så har vi en liten bit kvar upp hit till 13.40. Men här strax innan så har vi en viktig nivå vid 13.35 som vi ska bevaka. Den är fortfarande en väldigt viktig nivå. Det är den, egentligen den viktigaste nivån, som också sammanfaller den här toppen 13.35 som vi hade 29 maj. Så länge inte den har tagits ut så ska vi inte ropa hej och vända på klacken och tro att allting är frid och fröjd att uppgång. Om vi tittar på när vi senast hade en sån här, för det är intressant, det har jag inte gjort innan. Men om vi tittar på när vi hade en sån här kraftfull uppgång senast, så ska vi se här. Jo, det är just här. Vi hade den här borta. Här blev det starten på den 20 december, så blev faktiskt en lika kraftig grön Marobos och starten på den uppgångstakten som vi hade här sen under hela våren. Å andra sidan, när vi har haft, här har vi också en kraftig uppgång. Här uppe blev det slutet på den här uppgångsfasen som bromsades upp där då. Vilket det blir nu, det får vi se. Men som sagt, det som är intressant nu, det är att just nu så håller den här nivån på att testas av. 13.35 här, 13 från där vi är nu, 13.15 upp till 13.35. Och på nedsidan här så har vi 12.67 ungefär då. Så länge vi befinner oss här emellan så ska vi nu vara beredda på tvära kast. Och att vi ska göra oss av med de som inte ska vara med på festen. Det är det det här handlar om när vi håller på att utmana de här nivåerna som vi gör nu då. Om vi tar en snabb titt på OMX så kan vi konstatera att det här var Copenhagen. Där har vi OMXS30. Oj, vad kladdigt, vi tar bort den. Så, tar bort allt det. Och då ska vi se här. Vi tar och tar ut oss till den här. Bara för att se var vi befinner oss någonstans. Här har vi en stigande sekundär motståndslinje som är spännande, och den sammanfaller ju nu med 20 dagars medelvärde, och vi har ett kluster av motstånd här uppe kring 1000 nivån, men framförallt då den här nivån 1007 som vi fick 29 maj när vi testade av 20 dagars medelvärde som ju höll den gången. Och om vi zoomar in lite grann här nu så kan vi konstatera att här nere fick vi en bullish doji star-formation. Men den bekräftades inte riktigt i tisdags, utan det fortsatte att ladda upp. Eftersom vi fick den här kraftiga uppgången på de amerikanska börserna igår, så kommer det ju definitivt inte bara den här uppladdningen som vi har haft här, men med draghjälp. För dels så har indexet befunnit sig i fear zone. Vi har haft en extremt hårt spänd gummisnodd på nedsidan. Och noteringar i tisdags då, så stängde kursen under det nedre bollingbandet. Alla tecken på en överköpt nivå. Och då börjar ju naturligtvis placera kollektivet att leta efter anledningar till en vändning. Och nu fick man det. Olika, dels så indikationer på att Spanien eventuellt ska få stöd från ECB, och så kommer beige book med lite bättre framtidsutsikter och så vidare och så vidare och så vidare. Det där är ju bara efterkonstruktioner. Eftersom vi redan i analysen har sett att det här kommer att hända, så letar man bara efter skäl till att det ska hända. Och då fick man det igår, tycker man, och så brakade det iväg uppåt.
Och därför så tror jag att inte bara det här utan det stora lagg som vi har mot de amerikanska börserna kommer göra att vi kommer få en positiv uppstuds naturligtvis då. Men vi ska inte dras med och bli euforiska om vi får en massiv uppgång idag. För det som sagt, den här nivån 1007 måste först och främst tas ut innan vi ska bli något lite mer positiva. Och samtidigt så ska vi inte heller ryckas med och bli för negativa när den breda massan börjar bli negativ. För tittar man på de här DSI sentimentindikatorerna och sånt där så är de nere på väldigt, väldigt pessimistiska nivåer. Och då måste vi tänka tvärtom. För då vet vi att när den breda massan börjar bli pessimistisk då bör vi bli närmare en botten. Precis på samma sätt som när den breda massan är väldigt optimistisk som den var här uppe då, då närmar vi oss en topp. Så den här stora utbredda pessimismen i kombination med felzone, översålda nivåer, spänd gummisnod och så vidare. Då, det skapar bra förutsättningar för ett rally uppåt idag. Men vi ska ju samtidigt vara beredda på att om vi får ett stort gap i inledningen då, så vet vi att det här gapet har ju en tendens att täppas till. Så då måste vi ta det lugnt och vänta. Och ju större gap, ju längre ska vi vänta innan vi börjar kliva in i positioner. Okej, om vi då tittar på hur det ser ut. Så här har jag faktiskt inte gjort. Om vi tittar hur det såg ut i tisdags, vilken nivå vi var på då, den femte. Så kan man konstatera att det var inte den femte. Vad ska vi se här, är inte det här då? Här har vi den femte. Så då ska vi se den femte, 17.30 så hade vi en stängningskurs på 1278-250. Vi hade alltså en stängningskurs här på den här nivån. Och det kan vi konstatera med blotta ögat att den amerikanska S&P 500-terminen har ju stuckit upp ordentligt då. Så vi kan förvänta oss ett rätt så ordentligt gap inledningsvis då. Tittar vi på lite kortare sikt här så kan vi konstatera att det har efter den här initiala uppgången på de asiatiska börserna så har det då mattats av något lite grann då. Och den amerikanska terminen står just nu 0,2% högre än vad den stod vid stängningen igår klockan 10. Men det som är betydligt mer intressant tycker jag, det är att titta på VIX. Fear index eller crash index eller vad det nu alla kallar det för. Vi har ju den här omvända huvudskuldraformationen med nacklinjen här. Den nacklinjen testades ju här den här dagen, jag kommer inte ihåg vilken dag det var faktiskt, tisdagen den 22. Och sen fick vi en uppgång och tog ut 200 dagars medelvärde. Så väldigt, det steg väldigt snabbt, vi hade stora rörelser här och VIX steg väldigt, väldigt snabbt vilket skapade en oro och indikerade på en kommande ganska volatil månad då, kring 7,5% eller någonting sånt där. Men sen här fick vi en bearish harami och den bearish haramin bekräftades då i tisdags och punkterade MA200 och igår fick vi en kraftig nedgång på VIX, 10,2% följde ner till 22% nivån. Och den här nivån kring 2022, den är väldigt, om den så att säga inte för stora kast och för tvära omslag då, så är det en ganska behaglig nivå som borde kunna ge en lugn, fin uppgångstakt om den håller sig där. Däremot om VIX återigen börjar stiga och bildar en ny högre botten här uppe då, ja då är ju chansen stor att den här toppen tas ut. Där är vi inte nu, men det är ett spännande läge i alla fall. Väldigt, väldigt intressant tycker jag. Ja, så här ser det ut i Asien. Ni ser att det är mycket blått på skärmen och det är ju inte alldeles ologiskt. Däremot ser det inte någon sån här jätteuppgångar. Och titta på den sektor som går bäst, så vet ni ju att under den här nedgångsfasen som vi hade så tog ju verkstadsbolagen mycket stryk. Och det är inte helt ologiskt då att det är de som vänder upp och stiger kraftigast. Därför ska vi titta på den typen av bolag idag när vi letar efter aktier som vi ska trada. Även om vi ska vara försiktiga i inledningen. Dollarn, dollar SEK då.
Den var ju ner, har ju varit ner och vänt och bildat en rätvinklig triangel kan vi säga. Vi kan ju försöka gå in och titta på den nu och prata om den. Vi har den här USD-SEK, så. Om vi tittar på den så är den ganska intressant faktiskt, för den har bildat en rätvinklig triangel här då, som ser ut så här någonting. Och får vi ett utbrott över den här nivån så får vi signal om uppgång till första hand 7.24 med kanske 7.34 då. Så det är ganska spännande. Och då tror jag att då kommer vi nog att få se motsvarande nedgångar på börserna. Tittar vi i Asien nu så är det ganska breda uppgångar. Det bredare indexet stiger 1,8%, Japan stiger 1,2%, sydkoreanska, ni kan läsa själv, 2,4%. Och i Australien är det 1,2% upp då. Yes, om vi tittar på lite aktier så ska vi se, ska vi ta bort en massa. Så. Vi kan börja titta på MTG, tror jag det var jag tittade på massa. Morgon, där. Där har vi den. Nej, jo, då har vi visst den. Så ser MTG väldigt intressant ut. Inte för att jag är någon förespråkare med att man ska gå emot en fallande trend. Men den fallande långa trenden MA200 håller på att plana ut. Men för den som inte har några problem med att gå emot trenden så kan det vara ett ganska intressant läge. Om vi tittar på de gångerna som gummisnoden har varit så här hårt spänd som den är nu. Så har det resulterat i någon eller några dagars ganska kraftig uppstuds den senaste tiden. Jag ska zooma in lite grann så att ni kan se det bättre. Så där. Aktien har här varit ganska översåld och stängt nere kring det nedre Bollingerbandet. Och inte effektuerat för som. Men aktien ser intressant ut. Den effektuerade ju här nere kring den här fallande stödlinjen en bearish förlåt. En bullish doji star då. Och det är en vändningsformation som i och för sig inte bekräftades i tisdags. Men trots allt så tycker jag det ser ut att ha goda förutsättningar att gå upp åtminstone till den här nivån vid 20 dagars medelvärde. Eller där omkring. Tycker det ser ganska intressant ut. Den har tagit ganska mycket stryk här också de sista. Jag har kört ut både rate of change på 4 dagar och på de sista 52 dagarna. Då ser den väldigt intressant ut. Sen fick jag ett tips från en ambitiös lyssnare på Electrolux som jag också fick fram i min körning i morse. Vi kan ju titta vad jag var för körning jag körde. Jag körde här. Jag tittar på nyckeltal. Så ser ni att när jag sorterar ut här så har jag gallrat på alla effektuerade Fearson där vi har en spänd gummisnod och då ser vi att Electrolux hamnar i toppen på den här och så nu Fabege och Tele2, Husqvarna och Getinge. Det är bra att leta efter verkstadsaktier nu tycker jag då eftersom verkstadsaktier har tagit mer stryk och vi ser att den sektorn är den som lyfter absolut bäst borta i Asien. Dock ska vi vara försiktiga med att ta position för tidigt. Men det ser ungefär likadant ut här. Vi ser de sista gångerna när Fearson har effektuerat. När gummisnoden har varit så här hårt spänd. Det som är positivt med Electrolux är också att vi har en stigande positiv trend. Och kursen utmanar nu precis nu golvet i den fallande korta kanalen och den här stigande primärtrenden då. Goda. Mycket, mycket goda förutsättningar. Senast som jag analyserade, vi hade någon liknande situation. Det var här, nu kommer jag ihåg, ni som har analysbreven vet också att jag rekommenderade köp, kortsiktigt köpsetup vid det här läget då. Yes, det var väl ungefär vad jag hade just nu tror jag. En quest förresten, den här har jag tittat på, men vi ska se här. Den är också nere. Ja, det här är också intressant, absolut. Det är bra där Fredrik, jättebra. Spänd gummisnod har varit nere och testat av 200 dagars medelvärde. Där bildades en svans på nedsidan. Dessutom är en quest väldigt intressant eftersom oljepriset ser
mycket, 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 mycket spännande ut. Och det sa jag redan i måndags och tisdag, som ni kommer ihåg det. Och här fick vi en bearish harami cross som har högre tillförlitlighet än en vanlig bearish harami. Och förutsättningar för en uppstuds upp mot den här nivån kring 13.40-13.50 är mycket goda, tycker jag, på Inquest faktiskt. Ser spännande ut. Bra, det var allt. Nu får ni klara er själva. Det kan bli en väldigt spännande dag idag faktiskt. Men som sagt, ta det försiktigt, för första halvtimmen, timmen kan det vara väldigt lurigt. Ha det bra, hej!